Skapa en egen natthimmel med stjärnor i Da Vinci Resolve. I den här filmen tänker jag visa dig hur jag gör en natthimmel med blinkande stjärnor. Den kan man sedan använda till att ha som bakgrund till olika saker om man vill. Som till exempel till text. Här har jag öppnat upp programmet och som vi ser här så har inte jag lagt in några filmklipp. Det beror på att jag ska skapa min himmel helt från grunden. För att göra himlen så ska jag leta reda på Fusion Generators och klippet Noise Gradient. Så då får jag klicka på Effects som finns här uppe. Under Toolbox finns Generators som jag klickar på. Här till höger finns olika klipp. Jag scrollar ner till Fusion Generators. Och här nere finns Noise Gradient. Jag drar ut den hit i tidslinjen. Nu ska jag göra lite inställningar här till höger under Inspector. Börja med att jobba under Controls och drar i reglaget för Detail åt vänster. Drar tills det står ungefär 1.5. Sen drar jag i reglaget för Brightness till det står ungefär -1.0. Sist drar jag i reglaget för Scale för att sen dubbelklicka på den här lilla rutan där jag nu ska skriva in 100.0. Detta gör jag för att jag inte kan dra i reglaget så långt, så därför måste jag skriva in antalet. Nu ska jag ändra färgen. Jag vill att himlen ska vara mörkblå, så jag trycker på Gradient. Och i den här svarta rutan som finns här trycker jag en gång. Se till att den här runda färgpanelen är vald. Drar i markeringen som finns här i mitten åt det blåa hållet. Natthimmel är ju väldigt mörk, så jag drar även i reglaget för ljusstyrkan åt det mörka hållet. Jag ser i den här lilla rutan hur mörkt det kommer att bli. När jag är nöjd trycker jag på OK. Vid reglaget för gradient drar jag nu i det vänstra reglaget åt höger. Dubbelklickar i rutan där siffrorna finns för att markera siffrorna. Skriver in 0.28. Gör likadant med det högra reglaget men drar denna gången åt vänster. Dubbelklickar i rutan och skriver in 0.35. Nu har jag skapat stjärnor. Det kan vara så att jag måste gå in och ändra på kontrast och brightness om det är så att stjärnorna inte syns. Nu startar jag mitt klipp för att se hur det ser ut. Jag tycker att stjärnorna blinkar lite för snabbt, så det får jag ändra på. Så jag går tillbaka till Controls, dubbelklickar här i rutan för Seeth Rate och skriver in 0.02. Detta är en smaksak. För dig kanske siffran är något annat. Så, nu blinkar de i mindre hastighet. Det var vad jag hade i den här filmen om hur du gör en helt egen natthimmel med blinkande stjärnor. Lycka till med ditt skapande! Hej då!